Här skulle han fria ut av skogen vida. Här skulle han där se tråka farmor gjorde. Mor och mjölka kuner, syster bläst jordne. Far upp borta långbrunnen, köp guldskoner av barn. Skonar vore för trånga, remar vore för långa, barner vore för många, tvitt vi åken skommar. Ha hi ha, hi ha, hi ha, ha